Lektion 1. Nyanserna i förhandling. God kväll, Anna. Har du hört talas om de senaste förhandlingarna om fördraget? God kväll, John. Ja, jag har följt det noga. Insatserna är ganska höga. Det är de sannoliken. En brittisk tjänsteman som ansvarade för förhandlingarna försäkrade mig i otvetydiga ordalag att något mycket väsentligt skulle komma ut av dessa samtal. Det är lovande nyheter. Vilka specifika fördelar diskuterades under förhandlingarna? Tjänstemannen nämnde potentiellt ekonomiskt stöd och handelsavtal som skulle kunna stärka relationerna. Att stärka handelsförbindelserna skulle kunna gynna båda parter avsevärt. Absolut. Ekonomiskt samarbete leder ofta till ömsesidigt välstånd. Jag tror att handelsavtal också kan skapa arbetstillfällen. Ja, ökad handel kan stimulera tillväxt inom olika sektorer. Uppkom några farhågor under samtalen? Vissa tjänstemän uttryckte sin oro över efterlevnad och transparens. Det är en berättigad oro. Transparens främjar förtroende mellan förhandlingsparterna. Korrekt. Den brittiska tjänstemannen betonade behovet av tydliga riktlinjer framöver. Jag uppskattar deras engagemang för att upprätthålla ansvarsskyldighet. Det är avgörande för att alla avtal ska bli framgångsrika. Hur tror du att allmänheten uppfattar dessa förhandlingar? Den allmänna opinionen verkar försiktigt optimistisk. Många hoppas på positiva resultat. Det är viktigt att allmänheten känner sig delaktig i sådana viktiga beslut. Ja, transparens med samhället kan bygga starkare stöd för avtalet. Vilka framtida steg förväntas efter dessa förhandlingar? Ett ramverk för implementering kommer sannolikt att upprättas för att beskriva avtalen. Att skapa ett tydligt ramverk är avgörande för framgång. Jag förväntar mig också att regelbundna uppdateringar kommer att ges till allmänheten. Det kommer att bidra till att lindra potentiella problem under processens gång. Kommunikation kommer att vara avgörande för att hantera förväntningarna. Har ni funderat över hur detta avtal kan påverka internationella relationer? Absolut. Förbättrade relationer kan leda till mer samarbete i globala frågor. Frågor som klimatförändringar och säkerhet är viktiga områden för samarbete. Partnerskap främjar verkligen starkare svar på globala utmaningar. Jag hoppas att förhandlingarna leder till varaktig förändring. Jag delar ditt hopp, Anna. Varaktig förändring kräver engagemang från alla inblandade parter. Det är spännande att bevittna historiens gång. Ja, att vara en del av den här processen kan ha en djupgående inverkan på framtiden. . Jag ser fram emot att följa utvecklingen noga. Tillsammans kan vi hålla oss informerade om denna viktiga resa mot framsteg. Lektion 2. Skapa den perfekta myshörnan. God eftermiddag, Anna. Har du funderat på hur du kan förbättra vår läsplats? God eftermiddag, John. Ja, jag har funderat på några tillägg för att göra det mer inbjudande. Jag tror att ett litet sidobord för böcker eller en varm dryck kommer att fullända myshörnan. Det låter som en underbar idé.
Ett sidobord skulle ge bekvämlighet och komfort. Precis. Det kommer att göra det mycket enklare att dricka mitt favorit medan jag läser. Jag kan tänka mig att krypa upp med en bok och en varm dryck alldeles bredvid mig. Det bidrar till den övergripande avkopplande atmosfären, eller hur? Ja, visst. En mysig vrå ska kännas intim och lugnande. Vilken stil på sidobordet föreställer du dig för vårt utrymme? Jag föreställer mig ett träbord, kanske med en rustik finish som kompletterar inredningen. En rustik look skulle smälta fint in i våra befintliga möbler. Det skulle ge en värmekänsla och förstärka den mysiga känslan. Borde vi också överväga en lampa för extra belysning? En lampa skulle verkligen förhöja stämningen, särskilt för kvällsläsning. Ett mjukt sken skulle skapa en fridfull miljö. Ja, det skulle hjälpa till att minimera ögonansträngning när vi läser på natten. Har du funderat på att lägga till några dekorativa element också? Det är en utmärkt tanke. Kanske några små växter skulle kunna ge en naturlig touch. Grönska lyser alltid upp ett utrymme och renar luften. Jag skulle också kunna lägga till några dekorativa bokmärken på sidobordet. Det skulle tjäna både ett funktionellt och estetiskt syfte. Jag gillar idén att ha personliga detaljer i vår mysiga vrå. Personliga detaljer gör att utrymmet känns unikt vårt. Vad sägs om kuddar eller en filt? De skulle öka komforten. Ja, mjuka kuddar och en varm filt skulle inbjuda oss att slappna av. Jag kunde hitta en färgglad pläd för att liva upp området. En färgklick skulle vara uppfriskande och glatt. Låt oss inte glömma bort själva böckerna. Ja, det är viktigt att ha våra favoritböcker nära till hands. Jag ser fram emot att visa upp min samling i vår mysiga vrå. Den här vrån kommer att förvandlas till en fristad för oss båda. Jag föreställer mig att det är en perfekt plats för lugn och ro, reflektion och njutning. Att skapa ett sådant utrymme kommer att förbättra vårt allmänna välbefinnande. Jag håller med. Att läsa böcker i en trevlig vrå ger glädje. Borde vi planera en dag för att samla ihop allt vi behöver? Ja, det skulle bli en rolig utflykt. Jag ser fram emot det. Tillsammans kan vi förverkliga vår mysiga vrå. Jag kan knappt vänta med att se hur allt kommer ihop. Det här kommer garanterat att bli vår favoritplats i huset. Lektion 3. Förberedelser inför en resa med husdjur. God morgon, Anna. Är du redo för vår resa? God morgon, John. Jag tror att jag är redo, men jag måste packa åt min katt också. Att packa för ett husdjur kan vara komplicerat. Vad planerar du att ta med dig? Jag har redan lagt till en husdjursbur på min packlista. Det är viktigt när man reser med en katt. Det garanterar deras säkerhet. Ja, jag prioriterar alltid deras komfort under resor. Ska man även ta med mat till sin katt? Absolut. Jag planerar att packa tillräckligt med mat för hela resan. Det är klokt. Att ha tillräckligt med mat förhindrar stress. Jag måste också ta med deras favoritgodis.
De kan vara lugnande för husdjur. Godis kan göra upplevelsen roligare för din katt. Borde jag ta med vatten också? Ja, det är avgörande att ta med sig vatten. Vätskebalans är viktig under resor. Jag packar en bärbar vattenskål för enkelhetens skull. Det vore väldigt praktiskt. Husdjur kan bli törstiga, särskilt under långa resor. Finns det några andra viktiga saker du tycker att jag borde tänka på? Du kanske vill ta med en liten filt eller leksak för tröst. Det är en jättebra idé. Bekanta saker kan bidra till att minska ångest. Dessutom bör du ha koppel om du planerar att ta med din katt ut. Jag har för närvarande en sele och koppel redo för utomhuspauser. Perfekt. Att se till att din katt är trygg gör att den kan utforska på ett säkert sätt. Jag kommer också att kontrollera resereglerna för att ta med husdjur till vår destination. Det är ett smart beslut. Att förstå dessa regler är avgörande för en smidig resa. Jag uppskattar alltid dina hjälpsamma råd, John. Jag hjälper dig gärna. Att resa med husdjur kan vara givande. Ja, jag tycker om att dela äventyr med min pälskling. Din katt kommer säkerligen att uppskatta dina ansträngningar att hålla den bekväma. Jag hoppas det. Jag vill att de ska känna sig avslappnade under resan. Ett avslappnat husdjur leder ofta till en trevligare upplevelse för alla. Nu ska jag börja organisera allting så att jag inte glömmer något. Det låter som en klok plan. Förberedelse är nyckeln till en lyckad resa. Jag är exalterad över vår resa och ännu mer över att få dela den med min katt. Det kommer garanterat att bli ett äventyr fyllt med fina minnen. Lektion 4. Vikten av professionell klädsel. God morgon, Anna. Är du redo för det stora mötet nästa vecka? God morgon, John. Ja, jag planerar att klä mig professionellt för tillfället. Det är ett klokt beslut. Professionell klädsel skapar ofta ett positivt intryck. Självklart. Jag tror att första intrycket är oerhört viktigt. Jag håller med. Jag kommer att klä mig i kostym för att visa mitt engagemang och min seriositet. En kostym utstrålar självförtroende och professionalism. Du kommer att se snygg ut. Tack, Anna. Har du någon specifik klädsel i åtanke för mötet? Jag funderar på en skräddarsydd kavaj med skräddarsydda byxor. Det låter elegant och passande. Funderar du också på att ha på dig en blus? Ja, jag planerar att bära en klassisk vit blus. Den är tidlös och mångsidig. En vit blus passar bra till nästan alla kläder. Det är ett utmärkt val. Jag vill se till att jag framstår som kompetent och pålitlig. Din klädsel kan avsevärt påverka hur andra uppfattar dig. Jag vill också känna mig bekväm i det jag har på mig under mötet. Komfort är viktigt. Att vara bekväm gör att du kan fokusera på din presentation. Jag strävar efter att balansera stil och praktiskhet i mina kläder. Det är ett smart tillvägagångssätt.
Överväger du några tillbehör? Jag funderar på att bära enkla men eleganta smycken, kanske örhängen med stift. Det skulle komplettera din look utan att vara störande. Precis. En subtil touch kan förstärka professionalismen. Hur är det med dina skor? Har du ett par i åtanke? Jag planerar att använda klassiska pumps. De är både snygga och professionella. Pumps kan utstråla självförtroende, särskilt i kombination med skräddarsydda kläder. Jag håller med. Det är viktigt att varje detalj stämmer överens. Hur känner du inför själva mötet? Jag är exalterad men ändå lite nervös. Jag vill förmedla mina idéer tydligt. Att vara välklädd kan öka ditt självförtroende vid sådana tillfällen. Jag tror att det kan hjälpa till att lindra mina nerver också. Att förbereda din klädsel är en del av att säkerställa en lyckad presentation. Ja, det bidrar till min övergripande beredskap inför mötet. Jag är säker på att du kommer att göra ett positivt intryck på alla närvarande. Tack för din uppmuntran, John. Det betyder mycket. Jag ser fram emot att se hur väl du presenterar dina idéer. Tillsammans kan vi skapa en professionell atmosfär som uppmuntrar till framgång. Absolut. Att klä sig väl sätter tonen för hela mötet. Lektion 5. Alcott-familjens arv. God morgon, Anna. Har du någonsin läst om familjen Alcott? God morgon, John. Ja, jag har läst några spännande berättelser om dem. Deras historia är ganska anmärkningsvärd. Louisa May Alcott, författaren, levde ett fascinerande liv. Ja, verkligen. Hon försörjde sin familj genom sitt skrivande. Det är ganska inspirerande. Hon tog också på sig ansvaret att ta hand om sina 4 systrar. Det måste ha varit en utmanande uppgift. Att sköta ett hushåll kräver mycket ansträngning. Mycket riktigt. Louisa spelade en viktig roll i att försörja sin familj. Jag berömmer hennes engagemang. Hon utförde ofta det mesta av arbetet som var involverat i att ta hand om sina systrar. Ja, hennes livserfarenheter påverkade hennes skrivande starkt. Jag kan se hur hennes ansvar för familjen format hennes karaktär. Little Women är en fantastisk skildring av hennes liv med sina systrar. Karaktärerna berör många läsare. De visar upp systerskapets glädjeämnen och utmaningar. Jag tror att bandet mellan systrarna återspeglar Louisas verkliga erfarenheter. Hur påverkade hennes uppväxt hennes syn på kvinnoroller? Louisa förespråkade kvinnors rättigheter och självständighet genom sina verk. Det var ganska progressivt för hennes tid. Hon banade väg för kommande generationer. Hennes beslutsamhet att skriva om kvinnors inre liv var banbrytande. Det var uppfriskande att se kvinnliga karaktärer med djup och ambitioner. Många läsare finner inspiration i hennes berättelser. De uppmuntrar till motståndskraft och mod. Det är fascinerande hur hennes personliga utmaningar format hennes övertygelser. Ja, hennes engagemang för familj och plikt förblev centralt i hennes skrivande.
Hur hanterade familjen Alcott sin ekonomi under svåra tider? Familjen hade ofta ekonomiska problem. Louisa arbetade outtröttligt för att försörja dem. Det är hjärtevärmande att se hur hon balanserade sin passion och sitt ansvar. Hennes drivkraft exemplifierar vikten av uthållighet i svåra tider. Jag undrar hur dynamiken mellan systrarna utvecklades när de blev äldre. Deras relationer mognade, liksom deras förståelse för livets komplexitet. Det måste ha varit en vacker förvandling, fylld med skratt och utmaningar. Ja, de förblev nära trots sina olika vägar. Systrarna Alcott representerar verkligen styrkan i familjeband. Deras arv fortsätter att inspirera läsare runt om i världen. Jag ser fram emot att se Little Women igen. Den känns tidlös. Varje läsning ger nya insikter om deras liv och kamp. Tack för att du diskuterade familjen Alcott med mig, John. Jag tycker alltid om att utforska sådana rika historier med dig, Anna. Lektion 6. Betydelsen av professionalism. God kväll, Anna. Har du märkt hur vissa kollegor är väldigt fokuserade på sina jobb? God kväll, John. Ja, det ser jag också. Deras engagemang är imponerande. Jag förstår varför de är viktiga på arbetsplatsen. De bidrar avsevärt till teamets framgång. Deras engagemang leder faktiskt ofta till enastående resultat. Hur tror du att deras fokus påverkar den övergripande arbetsmiljön? När individer är engagerade motiverar det andra att höja deras prestationer. Precis. Ett fokuserat team främjar en kultur av produktivitet och excellens. Dessutom inspirerar det till samarbete och innovation bland teammedlemmarna. Det är en viktig aspekt. Lagarbete frodas i miljöer där människor brinner för sitt arbete. Jag uppskattar hur mycket fokuserade individer ofta delar med sig av sin kunskap. Att dela expertis gynnar alla och stärker kompetensutvecklingen. Jag upplever också att fokuserade medarbetare tenderar att anamma utmaningar lättare. Ja, de ser utmaningar som möjligheter till tillväxt snarare än hinder. Deras perspektiv uppmuntrar till en proaktiv inställning inom teamet. Har du sett några specifika exempel på detta fokus i praktiken? Jag lade märke till en kollega som, trots motgångar, förblev fast besluten att uppnå projektets mål. Det är berömvärt. Uthållighet kan ofta leda till genombrott. Jag tror att en sådan beslutsamhet inspirerar andra att behålla liknande attityder. Ja, ledarskap genom gott exempel är kraftfullt för att skapa en enad front. Vilka egenskaper anser du vara avgörande för att bibehålla fokus? God tidshantering och effektiv prioritering är avgörande. Jag håller helt med. Dessa färdigheter gör det möjligt för individer att fördela sin energi klokt. Dessutom är det viktigt att eliminera distraktioner för att bibehålla fokus. Det kan vara utmanande, särskilt på arbetsplatser med hög belastning. Att implementera strategier, som att sätta specifika mål, kan hjälpa till att motverka distraktioner.
Regelbunden målsättning kan vägleda medarbetare och ge en känsla av riktning. Denna metod kan också öka den övergripande ansvarsskyldigheten. Jag ser fram emot att se hur våra kollegor kan fortsätta förbättra sitt fokus. Det ska bli spännande att bevittna vårt teams tillväxt och utveckling. Professionalism är avgörande för individuell och kollektiv framgång. Absolut. Låt oss fortsätta stödja varandra i våra ansträngningar mot större fokus. Tillsammans kan vi skapa en mer engagerad och produktiv arbetsmiljö. Jag är exalterad över den skillnad vi kan göra som ett inärt team. Lektion 7. Utforska Johns konstnärliga passion. God eftermiddag, Anna. Har du någonsin sett någon av mina målningar? God eftermiddag, John. Jag har inte sett dem, men jag har hört talas om din hobby. Ja, min hobby är måleri. Jag fokuserar främst på oljemålning. Det låter fascinerande. Oljemålning möjliggör rika färger och texturer. Ja, verkligen. Jag älskar hur livfulla färgerna kan bli med oljefärger. Har du målat länge? Jag började måla för några år sedan, men det har blivit en passion. Det är fantastiskt att se hur hobbyer kan bli till något meningsfullt. Jag håller med. Jag finner stor glädje i att uttrycka mina tankar och känslor genom konst. Har du något favoritmotiv att måla? Jag tycker om att måla landskap. Naturen inspirerar mig mycket. Landskap kan vara så fängslande. De ger en känsla av frid. Ja, de låter mig också experimentera med olika ljus och skugga. Har du någonsin visat upp dina målningar offentligt? Det har jag. Jag deltog i en lokal konstmässa. Det måste ha varit en spännande upplevelse. Hur gick det? Jag var nervös i början, men det visade sig vara en givande upplevelse. Jag kan föreställa mig tillfredsställelsen i att dela sitt arbete med andra. Det var otroligt att se folk uppskatta min konst. Jag sålde till och med några av mina målningar. Det är en fantastisk prestation. Det måste kännas bekräftande. Det gör det verkligen. Att veta att andra tycker om mitt arbete är tillfredsställande. Får du ofta feedback på dina målningar? Ja, jag uppskattar konstruktiv kritik. Det hjälper mig att växa som konstnär. Det är en fantastisk inställning. Det visar ditt engagemang för förbättring. Jag tror att varje målning lär mig något nytt. Finns det några konstnärer som inspirerar ditt arbete? Absolut. Jag beundrar Vincent van Goghs och Claude Monets verk. De har båda en så unik stil. Deras användning av färg är fascinerande. Ja, de har ett sätt att fånga känslor och skönhet i sin konst. Har du någonsin funderat på att ta formella konstkurser? Jag har funderat på det. Formell utbildning skulle kunna förfina mina färdigheter ytterligare. Det kan ge värdefulla tekniker för att förbättra dina målningar. Jag kan tänka mig att det skulle vara inspirerande att lära sig av erfarna konstnärer. Workshops och kurser kan också främja kontakter med andra konstnärer.
Det vore fördelaktigt. Att dela erfarenheter kan leda till nya idéer. Jag skulle gärna se mer av dina verk. Kanske kan du ha en liten utställning. Det är en intressant idé, Anna. Jag ska fundera över det i framtiden. Jag tror att du har talang att dela med dig av till en bredare publik. Tack för din uppmuntran. Konst berikar verkligen mitt liv. Jag ser fram emot att följa din konstnärliga resa. Låt oss tillsammans fortsätta utforska konstens och kreativitetens skönhet. Lektion 8. Utöka kundbasen. God eftermiddag, Anna. Har du funderat över vår marknadsföringsstrategi för den nya produktlinjen? God eftermiddag, John. Ja, jag tror att vi behöver utforska kreativa tillvägagångssätt. Det är en bra idé. Innovativa strategier skulle kunna locka en bredare kundbas. Absolut. Att fånga upp mångfaldiga demografiska grupper är avgörande för vår tillväxt. Vilka specifika strategier har du i åtanke som skulle kunna tilltala en bredare publik? Vi skulle kunna använda marknadsföring i sociala medier mer effektivt. Sociala medier erbjuder stor potential för att nå olika kundsegment. En riktad reklamkampanj skulle kunna visa upp våra produkter för specifika målgrupper. Dessutom kan engagerande innehåll bidra till att skapa entusiasm kring vårt varumärke. Jag gillar idén att köra interaktiva kampanjer eller tävlingar online. Tävlingar engagerar kunder samtidigt som de avsevärt ökar varumärkets synlighet. Vi skulle också kunna samarbeta med influencers för att utöka vår räckvidd. Att samarbeta med influencers ger ofta trovärdighet åt våra produkter. Deras stöd kan introducera vårt varumärke för deras hängivna följare. Vad sägs om att utforska partnerskap med andra varumärken som överensstämmer med våra värderingar? Det är en utmärkt poäng. Samarbeten kan skapa ömsesidiga fördelar för båda varumärkena. Gemensamma marknadsföringsinsatser skulle också kunna minska kostnaderna och samtidigt öka exponeringen. Jag har sett framgångsrika samarbeten leda till ökad försäljning och varumärkeskännedom. Ja, och det främjar gemenskap mellan olika varumärken och deras målgrupper. Vi bör också överväga att diversifiera vårt produktsortiment för att tilltala olika preferenser. Att utöka vårt produktutbud kan locka nya kunder som söker variation. Jag håller med. Att genomföra marknadsundersökningar kan ge värdefulla insikter i kundernas behov. Att förstå vår kundbas gör att vi kan betjäna den bättre. Vad tycker du om att organisera evenemang för att marknadsföra våra produkter? Att arrangera evenemang kan skapa en personlig kontakt med våra kunder. Interaktiva upplevelser gör det möjligt för kunder att interagera med vårt varumärke på nära håll. Jag tror att det ökar kundlojaliteten och uppmuntrar till rekommendationer från mun till mun. Det är otroligt viktigt. Nöjda kunder delar ofta med sig av sina positiva upplevelser. Jag ser fram emot att brainstorma fler idéer om hur vi kan utöka vår räckvidd. Tillsammans kan vi utveckla en heltäckande strategi som fungerar effektivt. Jag är spänd på att se hur dessa initiativ kommer att bidra till att utöka vår kundbas. Lektion 9. Upptäck den lokala parken. God eftermiddag, Anna.
Har du besökt den nya parken i vårt grannskap? God eftermiddag, John. Ja, jag var där förra helgen. Det var underbart. Jag har hört att de har vandringsleder. Hur var det? Vandringslederna är väl underhållna och erbjuder vacker natur. Det låter inbjudande. Vilka slags träd och växter såg du? Det finns olika arter, inklusive ek och lönn. Blommorna är livfulla. Det måste vara en underbar plats att varva ner och få kontakt med naturen. Absolut. Jag kände en känsla av frid när jag gick på stigarna. Märkte du om det var många som njöt av parken? Ja, en hel del familjer var ute och njöt. Jag har förstått att de har en lekplats också. Hur såg den ut? Lekplatsen är fantastisk. Den är utrustad med moderna gungor och rutschkanor. Det låter ju jättebra för familjer med små barn. Ja, verkligen. Flera barn lekte glatt. Deras skratt bidrog till stämningen. En lekplats förstärker känslan av gemenskap i en park. Jag lade märke till att många hade picknick på gräsmattan. En picknickplats uppmuntrar till socialt umgänge och att njuta av tiden utomhus. Ja, folk hade bredit ut filtar och tagit med sig utsökt mat. Hade du en picknick, eller njöt du bara av atmosfären? Jag hade ingen picknick, men jag önskar att jag hade. Nästa gång tar jag med mig lite snacks. Det skulle göra upplevelsen ännu trevligare. Jag planerar att samla några vänner för en picknickutflykt i parken. Det låter härligt. Det skulle vara ett underbart sätt att spendera tid tillsammans. Vi kunde också utforska vandringslederna efter vår måltid. Att kombinera aktiviteter gör det till en hel dag fylld av nöje och avkoppling. Jag kan knappt vänta på att komma tillbaka och uppleva parken igen. Kanske vi skulle kunna ordna en picknick tillsammans. Det skulle jag gärna vilja. Låt oss planera det snart. Vi kan bjuda in andra i vår gemenskap. De kanske också tycker om det. Det skulle säkerligen främja en känsla av tillhörighet bland grannarna. Platser som den här parken uppmuntrar till sociala kontakter, vilket är viktigt. Jag håller med. Att spendera tid utomhus kan förbättra vårt välbefinnande. Jag är glad att höra att du uppskattade ditt besök. Tack, John. Jag ser fram emot många fler minnesvärda upplevelser där. Låt oss göra vårt nästa besök till en minnesvärd händelse fylld med skratt, god mat och natur. Lektion 10. Utforska marknadsföringssamarbeten. God morgon, Anna. Jag hoppas att du mår bra idag. God morgon, John. Jag mår bra, tack. Vad tänker du på idag? Jag ville återuppta vår diskussion om att utöka våra affärsstrategier. Det låter rimligt. Vilka specifika områden funderar du på? Jag tror att vi borde diskutera potentiella marknadsföringssamarbeten. Samarbeten kan avsevärt öka vår räckvidd. Jag är öppen för att utforska detta vidare. Toppen.
Samarbeten med andra varumärken kan introducera våra produkter till nya målgrupper. Ja, och det kan skapa en känsla av gemenskap bland likasinnade företag. Absolut. Gemensamma insatser skulle också kunna minska individuella marknadsföringskostnader. Det är en utmärkt poäng. Ska vi beskriva potentiella varumärken att kontakta? Jag har några företag i åtanke som stämmer väl överens med våra värderingar. Jag skulle gärna höra era förslag. Ett varumärke som sticker ut är EcoStyle. De fokuserar på hållbara produkter. EcoStyle skulle passa utmärkt. Deras publik stämmer överens med vår målgrupp. Precis. Deras engagemang för hållbarhet överensstämmer med vår varumärkesfilosofi. Vilken typ av samarbete ser du för dig med dem? Kanske en gemensam kampanj som visar upp båda våra produkter. Det skulle kunna dra till sig uppmärksamhet och skapa intresse från båda kundbaserna. Vad sägs om att organisera ett gemensamt evenemang för att marknadsföra kampanjen? Ett gemensamt evenemang skulle skapa minnesvärda upplevelser för våra kunder. Vi skulle kunna erbjuda prover från båda varumärkena. Det skulle vara tilltalande för deltagarna. Jag gillar den idén. Att erbjuda giveaways kan också öka engagemanget. Ja, alla älskar en bra giveaway. Den uppmuntrar till social delning. Finns det några andra märken du tycker att vi borde kontakta? Jag funderar också på Trendy Home, ett populärt företag inom heminredning. Trendy Home har en betydande följarskara. Samarbete med dem kan ge fantastiska resultat. Vi kunde skapa en speciell kollektion som effektivt kombinerar våra stilar. Det låter spännande. Synergin mellan våra produkter kan väcka uppmärksamhet. Dessutom kompletterar deras estetik vår varumärkesimage på ett vackert sätt. Ska vi utarbeta ett förslag för båda varumärkena? Ja. Ett väl genomtänkt förslag skulle kunna lyfta fram fördelarna med samarbete. Vi bör betona ömsesidig utveckling och gemensamma målgrupper. Jag kommer att utarbeta en preliminär disposition för förslaget. När du gör det kan vi finslipa det tillsammans innan vi kontaktar dig. Jag ser fram emot att samarbeta med dig kring detta. Tillsammans kan vi skapa kraftfulla partnerskap som stärker vår varumärkes synlighet. Absolut. Framtiden ser lovande ut med dessa potentiella samarbeten. Lektion 11. Konsten att omprofilera. God eftermiddag, Anna. Jag har funderat på vårt varumärkes identitet. God eftermiddag, John. Vilka specifika aspekter av det här funderar du på? Jag funderar på om en omprofilering är nödvändig i detta skede. Det är en bra poäng. Omprofilering kan ge nytt liv åt vår image. Precis. Det skulle kunna locka nya kunder och återuppväcka intresset bland befintliga. Har du märkt några tecken som tyder på att det finns ett behov av förändring? Jag har observerat minskande engagemang på våra sociala medieplattformar. Det är oroande. Att interagera med vår publik online är avgörande för varumärkeslojalitet. Ja, att uppdatera vår varumärkesidentitet kan hjälpa oss att få bättre kontakt med vår målgrupp. En omarbetad visuell identitet kan göra vårt varumärke mer tilltalande.
Vilka delar av en rebranding anser du vara viktigast att beakta? Först bör vi utvärdera vår logotyp och vårt färgschema. Dessa faktorer påverkar första intrycket avsevärt. Dessutom skulle vi kunna omvärdera vårt budskap för att säkerställa att det resonerar med aktuella trender. Ett starkt budskap kan skapa känslomässiga band med kunder. Har du funderat på hur vi kan mäta effektiviteten av en rebranding? Det är en viktig fråga. Vi behöver etablera tydliga mätvärden för framgång. Att följa engagemang på sociala medier vore kanske en bra början. Ja, vi kunde mäta ökningen av antalet följare och interaktioner. Undersökningar kan också hjälpa till att mäta kundernas uppfattningar före och efter omprofileringen. Att samla in feedback direkt från kunder ger ovärderliga insikter. Dessutom kommer övervakning av försäljningsdata att visa oss om omprofilering påverkar intäkterna. Absolut. Förbättrade försäljningssiffror tyder på att våra ansträngningar är effektiva. Vi bör också överväga att sätta specifika mål för engagemang och försäljning. Riktade mål hjälper oss att hålla fokus och utvärdera framsteg. Jag ser för mig att vi gör en omfattande analys innan vi gör några förändringar. Det skulle säkerställa att våra beslut är välgrundade. Jag är entusiastisk över potentialen i ett omprofileringsinitiativ. Jag med. Det skulle kunna förändra vårt varumärkes närvaro på marknaden. Tillsammans kan vi skapa en mer övertygande och relevant varumärkesidentitet. Jag ser fram emot att utforska denna transformationsresa med dig.